dagens video. Idag är det den 28 augusti tror jag. Jag är här i centrum, ska på bussen. Vi ska vara. Leka av sig på vägen. Okej, så jag gick på en helt packad buss. Så det var inte riktigt läge att vlogga. Jag var fram på skolan. Jag ska plugga entreprenörskap på företag. I alla fall, jag kan bara se rakt dra planerna för idag. Nu ska jag vara i skolan. Klockan är typ 12.25. Jag har tagit upp mina entreprenörkompisar som jag vet redan går i min klass. Och sen ska vi ha klassdagen, så idag ska vi alltså inte hänga med våra grupper som vi annars jobbar på hela veckan. Så idag ska vi träffa klassen, i alla fall de i klassen som är med på insparken. Träffa lite faddrar eller sånt där, gå runt, gå på skolan, ge någon tipsrunda så liksom. Jag vet inte hur länge håller på, 2 timmar kanske, 1 timme. Så åker jag hem. Och sen ikväll så är det visning av Söfregott Talent, alltså typ en talangshow som vi har här under insparken. Så då ska vi ses hemma hos en av faddrarna och kolla på den ikväll. Men imorgon så är det dagsfest, klockan 12. Och egentligen skulle vi vara ute på Djurgården, men nu kommer det spöregna, så skulle vi bara köra barrunda för klockan 12 liksom. Så vi kommer vara igång hela dagen. Så därför kommer vi köra nyktert och lugnt idag. Första nyktra kvällen på 7 dagar. Jag mår dock oförskämt bra. Så jag ska egentligen bara hänga hos honom, ha snacksbuffé och kolla på en talangshow. Skitkul ändå. Mitt under allt det här, om typ 10 minuter så åker min familj hemifrån och åker upp till Uppland någonstans, typ så att 2 timmar härifrån. Och ska köpa hem en hund. Så idag blir jag tvåbarnsmamma. Tarsan ska bli storebror, alltså så jävla kul. Det är en till hane, Appenpinscher, som är 10 år gammal. Och jag har bett Emilia att vlogga lite, så vi får se om hon filmar och ska klippa in det här, men så jävla kul. Hallå entreprenörer. Och sen så hamnar jag i fucking Farsa strand. Tjena folket, jag har uppdrag av Michelle att vlogga idag. För att, eller ja, det här är en liten snutt som kommer med i hennes vlogg. Vi ska då åka och hämta Tarsans lillebror. Eller det kommer bli hans lillebror. Är ni taggade eller? Älskling? Nej, det var inget svar där inte. Då, nu sitter vi i bilen här och mamma vill säga några ord. Nu är vi så redo att hämta en lillebror till Tarsan. Vad har vi gett oss in på? Vi har Tarsan ingen aning. Vad händer egentligen? Tarsan, han vet ingenting. Han har hört det 1000 gånger. Ja, man fattar inte. Man fattar liksom inte ändå. Vad säger Tompa? Nu åker vi. Nu åker vi. Rock and roll. Nu har maten kommit här. Så. Let's go. Det var så ugn som en ugn. Men så när man trycker på temp, som jag antar står för temperatur, så funkar det inte. Så då ska jag käka mina jävla vitlöksbröd som är den enda maten jag har. Så jag lägger in dem i mikro. Jag är så jävla hungrig och deprimerad och ont i foten och hes som fan. Och sen så sätter jag på dem på typ full patte i mikron istället i typ 4 minuter. Så sätter jag sladdrigt jävla horvitlöksbröd som ändå inte blev... Alltså, det är fortfarande kallt fruset jävla vitlöksmör. Kanske du behöver köpa en ny mikro. Nej, men det är ju en ugn också, men det är ju inte det. Det funkar ju bara inte. Så det är så här, de ska ju köra sig så här 17 minuter typ i liksom... Alltså istället var det 4 minuter i en mikro. De ska köra sig 17 minuter i ugnen. Men om man kör någonting 17 minuter i mikron, det kommer fan komma ben och typ såhär. Kommer bara prata såhär. Dagen har gått, vi har hängt med klassen, gått runt lite. Jag vill helt okej, kul nu, helt slut. Ni har inte käkat på aslänge, så jag mår faktiskt ganska dåligt. Men min buss kommer kvart. Och här är vi in på centrum, finns massor med skåp. Jag tänker ta ett skåp. Så den ser jag först i kvart, så det är perfekt att göra nu när skolan börjar. Här. Med lås. Woohoo. Jag ska nog byta till ett kodlås istället, för jag kommer aldrig komma med nyckel varje gång. Oj, här är valparna. Det är de här tre. Är de söta eller? Oj, ni är som en liten Tarsan. Oj, det är en som vinkar. Ser ni den som vinkar? Det är pojken. Vilken är pojken? Som är så slätaste pälsen. Ja, han den lillaste. Det är ju pojken. De är som du, Tarsan, fast jättesmå. Slätaste pälsen, kan du? Den lilla pälsen. Hej! Du är så jättefin. De är så små, de är så här. Hur söt var den där då? Det här är syrran ju. Ja. Hon är ju fin. Jag känner också uppmärksamhet. Andra syra. Du har ju tröjan bakom, så syns inte hon. Det får hålla där. Hej! Min lilla syra. Jag kramlar ner. Tarsan, där kommer en liten tjej. Där kommer en liten tjej, skuttande. Hon är farlig. Är du farlig, eller? Wow! Så där, klockan är 5:05. Jag är så sjukt sliten, jag har precis näpat och sånt där. Men nu ska jag åka iväg till mina faddrar.
Min hy är också jättedålig av all alkohol i veckan. Men jag ska dit nu i alla fall. Kolla på talangshowen, jag har liksom hoodie. Pekna i väska. Ja, nu är vi redo här att åka hem. Lilla boven. Lilla boven. Ska du också sticka ut ansiktet i fönstret? Nu rullar vi hemåt. Och Tarsa sitter fram. Tarsa! Nu åker vi hem. Vilket undergäng vi är alltså. Nu lägger vi ner med dem här. Nu klipper den alltså. Berätta om vitlöksbröd igen. Nej, vi kan inte göra vad vi vill. Nu väntar vi här på att Talang ska börja. Happy New Year! Nu kör vi gänget! Nu går vi för vinst, nu går vi för vinst, nu går vi för vinst. Det mysigaste av dem alla på Tegan. En av dem verkar otroligt klippa till. Bra text! Vad hade hon tagit in? Ja, det här. Alltså väldigt intressant klipp jag. I'm so confused. Jag tänker bara såhär, finns det någon bakstänke med? Don't think so, man. Det blir bara värre och värre. De är svinna. Nej, jag vet inte. Nej, men nej. Jag fattar inte vad det är som händer. Var det allt? Jag kastar på händer i 13 sekunder. Jag hade inte börjat filma. Det var 13 sekunder lång klipp. Det är det jag menar. Om du kan gå in sådär. Ebba så bra. Sorry guys. Nästa tur har vi Morphe. Kom igen gänget, nu kör vi, vinner med det här alltså. Kom igen, det här. Jag dör hon nästan. Fjällens härskare. Ja, glad. Morpheus säger jag. Okej, I'm in shock. Men balettdansösen. Där har vi en karriär. Las Vegas, Chicago, 50 delstater, stor show. Om du bara kunde ditt name, hade det stått på en stor billboard någonstans. Då hade det stått rimligt. Ja, det är snyggt. Mycket snyggt faktiskt. Jag gillar konceptet, jag gillar showen, jag gillar att alla sover i slutet. Men Morpheus, jag har dock inga favorites, men den här är ju... Nej! Ingen kritik överhuvudtaget! Såja. Okej, stor för era förhoppningar. Alltså absolut, det var så jävla bra. Jag fick inte inga problem. Vad hände nu? Är det Elin? Vilken var det? Elin. Ska han ut eller in eller? Hej! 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 Oj, vad blöt du. Så är du hemma nu, killen. Du är alltid hemma här, Karsson. Vad stor det blir då? Du är alltid hemma här. Kamera dog mitt allting. Nu blir det också lite change of plans. Tanken var egentligen bara att kolla på talangtävling hemma hos Henke. Det var fett kul by the way och jag känner lite segervittring. Det var ett annat lag som också var ganska bra. Men jag är jävligt bra. Nu blir alla presentera på att gå ut och jag har liksom hoodie och bil så att det är liksom inte jättebra. Men det här är också
tredje sista kvällen på insparken och jag känner gotta maxa hela insparken. Så jag åker hem nu och tar bara 10 minuter härifrån, lämnar bilen, byter tröja och så möter jag upp dem i på medis. Ja, jag har druckit varje dag då sen förra lördag. Så det blir en 7 dagars idag och det kommer bli en 9 dagars. But hey, sen blir det distansplugg och då kan man inte hålla på så här längre, tyvärr. Så man måste maxa. Okej, här är Tarzan. Alltså du är gulligast. Hej älskling. Tarzan är jätteledsen. Nej, men Tarzan, du kommer alltid vara nummer 1. Hur ser du ut? Kan du inte vända dig om? Ajo, det kunde du. Oj, oj, oj. Jag ber mig ursäkt på min bebisröst by the way, men det är svårt att inte göra det. Oj, oj, oj. Men liksom, alltså Tarzan är väldigt liten också, men Tarzan ser ju så stor ut jämfört med lilla Jack. No. Alltså jag kan fortfarande, jag tycker verkligen inte att vi är en hundfamilj liksom, så jag kan inte fatta att vi har en hund. Och nu har vi fucking 2, snälla jag är 2 barns mamma, hur sjukt. Hur sjukt är inte det? Hur många personer bor i Stockholm? En dryg miljon! Jag håller inte med honom. Fina, fina ni. Okej, okay, ert bästa minne från insparken i år. När vi fick träffa dig. Nej. Fan vad du ljuger. Välkomstdagen. Ja. Jag vill döda dig. Det var det jag ville. Gärna på dig. Vi ser alla dagar. Jag älskar mig. Det är bra. Ja, det var succé. Väldigt så jävla. Ja. Det kommer bli succé. Finns det mer? Alltså vi har gjort det här i 7 dagar nu, men vi har 2 succédagar kvar yet to come. Slin, vad tycker du har varit bäst? Tillbaka supa. Nej, varannan vatten. Här har vi våran gruppnykterist. Och hon gör det med finess, det kan jag säga. Här har vi gruppens nykterist. Va? Gruppens nykterist. Oj, Josa. Årets skönt, årets skönt. När Henke blåser i pipan, då skriker man på. Jag kan säga att det är jävligt varmt här nere. Så det här är inte smink, det här är... Vad tycker du har varit bäst den här veckan? Den här veckan? Ja. Att göra med sin race var väldigt kul. Ja. Eller skattjakten. Ja. Jag gillade skattjakten. Ja. Som de flesta kanske märkte. Skattjakten var att hämta 15 stenar runt om campus. Henke tog 2 stenar själv. Att han bara kryddade. Han är fadder, men han tog inte med fadderbarnen. Skål! Det är kul att de är på. Ja, de är med. Ja, det är så underbart. Men det är så jädra varmt. Det är ruggigt lökigt här nere. Men det gillar vi. Ja. Men när man går upp så man får ju chock över hur svalt det är uppe. Ja. Och där uppe är det ändå lökigt också. Och så går man ner och då... Fy fan. Ska vi tagga dig förrunda imorgon då? Jag är taggad för jag vet vad som väntar. Michelle kommer bli full. Det är allt jag kan garantera. Och Michelle vill bli full. Ja, du. Oavsett om du vill eller inte så kommer det bli det. Vi har 12 barer. Det kan också, ja. Olika. Och det är uppdrag och regler, så ska jag säga. Förlåt. Det är regler att leka på varje bar. Där varje lek kan vara, exempelvis, kan det vara att man får aldrig höja händerna över axlarna. Då får man ta en straffshot. Ni förstår ju själva hur kul morgondagen kommer bli. Och jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Jag har precis sprungit till bussen, det är dagen efter jag glömde avsebagen i år, så jag gör det nu. Nu ska jag inte stå på dagsfest. Ni hörde själva på Henke hur kul det lät, ni har hört min röst, hur kul jag har haft. Jag tänker att jag kör en ny vlogg nu.
Jag får nu se dagsfesten. Tack för att du kopplade ut videos. Hörs nästa. Ha det bäst. Puss, puss.